Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video på min kanal. Och vi kör lite Ghost Recon Wildlands. Vi bara hoppar rätt in i spelet helt enkelt. Och så ser vi vad som händer. Vi kanske ska ta en bil här först. Så, if you live a life like ours, if you don't win, you're fucking dead. So even if being a bad morra. Så, vi stänger av radion. Så. Jag vet inte ens vad vi ska köra någonstans. Men det återstår att se. Alltså, jag gillar ju det här spelet, alltså. Där är det den stora vägen, kanske vi kör dit. Jävlar. Kommer över här. Det är en rebellbil, alltså. Vi kör förbi den. Det är lite GTA över det här. Jesus. Kanske ska ta och lugna ner oss lite nu här, Tompa. Jo, jag tror vi gör det. Okej. Ska vi se här. Ser vi någonting här eller? Nej. Jag smyger oss fram hitåt. Heads up, hostile presence. Heads up, narco with a submachine gun. In the firing post. Got it, moving. Kanske kan knäppa oss, eller knäppa honom. Hittar du? Copy. Target marked. He's gone. Det var bra. Careful, Sicario sporting a submachine gun. In the firing post. Eyes on a cartel heavy machine gunner. We got a mounted weapon. Okej, men då kanske vi... Roger, let me get in position. I got a Sicario over here, by the camp entrance. Let me get into position. Roger that, target marked. Okej, då... Lost my target. Men leta reda på... Leta reda på då. Eller ska jag ta ett? Nu då? Ett stup här, eller? Se om jag kan ta den. Okej.
Men jag vill ju ha... Kan se om man får någon annan bättre vinkel på det här. Fuck, they found a body. Ja, det här var ju inte bra. Okej, okay, showtime. Opening fire. Take cover. Kula fick jag på mig. Du är för naiv. Alldeles för naiv. Thanks. Kan man gå upp här eller? Position. Weapon. Grenade! Yeah, love. Fire me. Det var inte mycket kvar där. Clear. Y'all good? Fan, jag hela stället så här. Det var väl... Shit. Oh. Jävlar. Nu ska vi se var vi ska någonstans. Vi ska väl upp där. I got eyes on a weapons case. Wow. They still got nice with my boots. Okay, yeah, yeah. Ah, we skiter då. Då har vi fullt med ammo igen då. Den här mår inte bra, den här bilen. Så gör vi. Så kan jag bara ladda på. Skit också, så gör vi. Vad gör vi nu då? Måste hitta. Det är inte en gruva eller någonting, va? Nej, vi skiter i det här nu. Nu går vi vidare. Var ställde vi bilen? Här va? Där är den.
Så gör vi. Kom nu grabbar, nu åker vi. Hang on, I'll drive. Nu då. Vi kör så här då. Det kanske var härifrån vi kom. Oh, sorry. Åh, gud. I'm so sorry. Jävlar. Okej. Så. Ready to fire. Let's roll. Their lieutenant's running away. Easy, come in. How'd you like a free get out of death card? Yeah. I don't get paid enough for this shit, cabrón. I'll tell you. Time to dust off our chopper flying skills. Got a 20 on a cartel machine that needs delivering to the rebels. Då. Skitsamma. Vi kör bara. Kör vidare. Kör ner så här då. Så får vi. Upp så här kanske. Så vi får. Ready? Open fire. Roger. Weapons free. Weapons free. Target dead. Roger. Okay. Shit, they spotted us. Jaha, det är inte så jävla konstigt. Hur kör vi nu då? Oh, sorry. Fucking hell. Då kör vi så här. Fire. Roger. Taking a shot. That guy's history. Ja. Jävlar vad han körde fort. Var ska vi någonstans ens? Jag vet inte. Oj, aj, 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 aj. Det är meningen. Det är inte bra. Tänk att vi kör. Ready? Fire, fire, fire. Oj. Send bullets. Handbrake i. Så var det. Och. Ready? Open fire. Copy that. What's going on? Got one. Jo, bra. Då kör vi nästa.
Oh, det var nära. Eller är det... Nej, nej, oh! Ja, det var ju jävligt dumt. Vad säger du det? Det kommer inga tåg i alla fall. Jag tryckte inte ordentligt på... Fan också. Då kör vi igen. Ute fan var vi är någonstans nu. Jag vill ta kväll på kartan. Okej. Karzid is the cartel's front man, but it's his assistant that keeps the resort running. Take him out, and we'll force Karzida's hand. Okej. Då tar vi oss dit då. Var då? Det är någonstans här borta. Hur tar vi oss upp dit då ens? Det är ju frågan. Väldigt osäkert hur fan man ska ta sig upp. Kan man... Kanske kan simma över här. Sen, så. Fast det är ju precis här ovanför. Eller så får vi ta oss. Vi får ta oss runt så här kanske. Fan vad törstig man blir när man ser sånt här vatten. Det går att ta sig upp så här. Fast sen då? Jävlar. Jag måste bara kika på ett... Det verkar inte vara någon här. Nej. Bra, då... Bäst att dra lite vapen här nu. Vi ska plocka ut varenda jävel här nu, verkar det som.
kan det vara? Det borde ju vara. Yo, we got hostiles. Eyes on a cartel lieutenant by the building entrance. Roger that. Moving. Target acquired. Eyes on a narco with a submachine gun next to the building entrance. Kan man ta bort, plocka ut den på något sätt? Jag kan nog göra. Bowman, red location. Karzita's assistant have any identifying characteristics? Nothing we're 100% on. You should have a few listening devices in your loadout. Try bugging some of the areas where a lot of the VIPs hang out. One of them could give us the assistant's location. I'll call you when we hear something. And remember, the bugs won't be worth shit if they spot you. Stay out of sight, people. Plant the bugs in Diddy Mao. Don't even cast a shadow. Target down. Då borde vi ju skit. Ja, vi får. I got a Sicario with a submachine gun by the building entrance. Men ta honom då. Ja. Då är det bara att... Roger, target acquired. That's one last bad guy. One last bad guy. Kanske vi kan ta oss in då. Men det är ju fortfarande, det lyser ju fortfarande. Vi plockar vi det här då. Fan också. Ja, det var ju lite dumt det där. Var är vi nu då? Fan, fuck, är vi tillbaka på samma ställe? Ja, det är vi. Ja, då gör vi så här då. Där är en båt. Vi tar oss dit. Det blir bra det här. Let's go. Kommer ni? I'm in. Let's roll. Varför vill den inte för? Hoppa ur igen. Och sen. Varför? Helvetes båtjävel. Nu så.
vi dra någon helt annanstans? Vi drar någon helt annanstans. Vi kan dra över på andra sidan här. Eller har vi varit här? Another tango. I'm getting a position. Got eyes on a captain. That tango's down. Men jag letar efter ett alarm, ja. We have light panels over here. I see some light panels over here. Roger that. Moving. Moving to I a good sight line. Target. Target acquired. Tango down. Got some light panels here. There are light panels here. Var då? Fan också. Försöka ta sig runt den skiten. För det finns nog fler folk här, ser det ut som. Okej, nu är... Nu lyser ingenting här. Då måste vi ta oss in på något sätt. Det känns som att det är det största problemet. Fan, komma runt den här skiten då. Nästan. Är det nog fler här eller? One with submachine guns. I've got the target. He's gone. Okay. Då borde ju vara fler. Någonstans där.
cartel gunman, next to the drone jammer. I'm getting into a better position. Target marked. That guy's history. Oh, bro. Kan vi gå in här då? Jag blir tyst bara för att det... Got it, moving. Eyes on the target. He's down. Där är en till. I've got two Sicarios. The HQ building, inside. Vi måste plocka bort de där. I'm moving to position. Target acquired. Stay. När fan också, helvetes. Medvetslös. Okej, motherfuckers. Target marked. Ooh.
kommer alla bomber ifrån? Vad är det frågan om? Jag älskar stress. Okej. Kom nu grabbar, nu drar vi härifrån. I got it. I'll fly. Got another tango. Good to go. Fucking order. Enemy reinforcements incoming. Var någonstans? Där. Du då? Det var det. Kika på kartan. Var vi är där. Var ska vi?
dit kan vi dra. Då drar vi dit. Jävlar, vi var högt upp alltså. Satan. Ja, vi får landa här någonstans. Så. Då får vi lubba. Locate while remaining undetected. Everybody hold up, we got hostiles in the area. Two Sicarios, close to the camp entrance. I'm moving to position. I got it, moving to position. Roger, say the word. I'm shooting these fuckers. Okay, we're still good. Get down before they see you. I'm seeing a cartel lieutenant. There, inside the building. I'm spotting another tango. I'm getting a position. I'm gonna find a good position. I got the target. Enemy down. Då drar vi. Jag vet inte om det. Looks like they're feeling froggy. Now just out, target marked. Lost visual on the target. I got one narco inside the building. Jävlar.
Move into position. Target acquired. Standing by. On se tape bon, on tape. Yo, cartel gunman, by the pool. Opening fire. Got him. They're onto us. Stay quiet. Shit, they're headed this way. What should we do? Jag blev jag chockad. Nu är det väl inget fler. Ja, tack. There's a cartel medal over here. It's gonna break some poor thug's heart to lose this. Oh, thank you. Is she kaput? Three skill points. Mark area. Increase your drone ability to spot large targets. Range. Parachute. Kanske var dumt. Ja, det var väldigt dumt.